Morgon, god morgon. Jag kan cykla, det är kanonväder för fan. Det är lite halkigt, men man ska inte bromsa. Titta, lite golfflagga där. Det är flagga. Då ska vi kanske spränga där. Markerat. Kan jag be dem komma och spränga på min väg också? Det är två ställen där. Man måste nog lägga sådana sprängmattor, va? Det kan flyga långt annars. Det är sant. Leffe sprängaren, Leffe sprängaren. Han hade nitroglycerin under kudden. Han blir beroende. Ja, men de kör inte med nitro längre, de använder något annat. Konstgödsel, blåkorn. Supra i Köping. Och sen lite olja också. Som det går med symaskinsolja, men måste man väl ha en tändhatt också. Det finns ju på nätet man ska göra. Allt finns ju på nätet. Det är konstigt. Det står precis som man ska göra. Fri information. Och inte hålla hemligt. Kan man lite kemi och fysik så räcker med kemi och matte också. Det går ihop med varandra. Och biologi är bra att kunna också. Det är sant. Ja, det har varit ingen räntesänkning eller höjning. Men det blir ju... Då kör de inte bara... Är det kvartal de kör? Kvartalsrapporter. Det var bättre förr när det var femårsplaner. Det var mycket bättre. Och sen var det inga jävla upphandlingar utan... Det var kung med hårdleverantör. Ja, de fick det bästa. Kungen. Ja, det var de som kände kungen som fick leverera. Och då fanns det inga pressa priser och sånt där. Tack. Lundins järnhandel. Man hade väl alltid Katrinehörn för. Då åker vi till Lundin, sa man. Sen kom byggentrör. Vad fan det heter? Bodis. Men fan, vad heter det nu då? Ja, nu är det finst. Finnarna måste... deras kapitalister måste investera någonstans. Det är samma med Atrias kurv i Sköllersta. De kan inte investera i Ryssland, de måste investera i Sverige. Och i Tyskland. Finska stor här då. Svinhuvud. Det hette väl en Sverigefisk i Finland, hette väl Svinhuvud. Jag kunde köpa bergsrådstitlar för 50 000 finska mark för mig. Det var det fint. Bergsråd. Sverigefinnarna, de hade ju... Det var ju adelsfrälset. Det var ju en Vasa också. Ja. Närpes, jag kommer från Närpes. Åland. Ja, det var fattigt på Åland, för fan, det var fattigt. Ja, men det var väl de som ägde Åland, vet du. Ägarna var inte fattig. Det var adelsfrälsen. Sjöfarten, Mariehamn, eller på... Och det är in i linjen, och det är in i... Ostersa kompanierna, Västerns kompanierna. Ja, vi kör på Australien, inga slavar. Ja, där var det till och från slavar med, de plockade väl upp slavar på vägen. När de bunkrade. Nu gjorde danskar i alla fall. Då ska vi göra ändå ett drama från Trankebar snart. Ja, danskarna kan ju faktiskt fätta rent sin historia. Det gjorde de med präster som åkte till Island. Prästkragen. Och sen skickade de dit det värsta stödet de hade i Köpenhamn. Byggde en bosättning. Ja, det är sant. De har ju gjort upp med sin förflutna på Grönland. Dannebörgen. Och jag mycket bredvid Island med också, danskarna och Norge. Eller de är... Det var ju stormaktstider. Det kallades för det. Ockupation var det inte, det var bara att kungarna då på den tiden, de var lika stora, de var större än Gud.
kyrka. Gick du inte i kyrka, vet du, då jävlar, och kunde ni katekes. Då var det problem för dig. Och rätten till att slå ihjäl någon bonde, det kunde de ju ha dem också. Det hände de säkert här i kring också då. Från fasadelsfrälsen här, säger de. Men hur var det med Selma Lagerlöf då? Var hon adelsfrälse? Ja, det vet de inte riktigt. Ja, de vet ju, hon var ju författare. Men det var ju gubbarna som styrde då, vet du. Marxismen hade kommit till Sverige än, eller? För det var ju samtida. Karl Marx var ju samtida i London. Han beskrev ju hur jävligt det var för arbetarklassen i England på 1800-talet, slutet på 1800-talet. Det var inte bättre i Sverige heller. Men då har de gått bort. Nu säger de bara allas lika svärde, säger de. Det räcker ut på långa vägar. Nu har ju Åsesson och gänget kommit på att de ska... Ja, de slår ju på dem som är riktigt fattig, vet du. Och rätten till att vara kvar här i landet också. Nu är han hårt på. Snöstölpa ska ut nu. Var det Pauline, Hans? Den här ska upp. Men det är bra att de finns, vet du. Det är ett helvete när det är ny snö, mycket snö. Provbilen måste ju se var fasen vägen går. Även de som kör. Det var ju trästölpar förut. Trärusker. De här håller bättre. Det här är 50 meter emellan, 30, 40. Är det nog 50, va? Det ser jag nu. Du kan ju mäta för i helvete. Ja, det ska gå på den här. Det ska gå kunna ta. 6,4 km i timmar. Det ska kunna gå också. Sen lägger vi det. Kilometer går att mäta. Kolla cyklar. Ja. Dynamo, lysen. Ja, där står de och lurar, jädra. De är väl hungriga så här på hösten. Ja, ska jag ha boken och titta, vi är jättehungriga. Det fanns ju Abus bok, den stod ju när det var jäddarna hugg. Den såg inte nabborn hugg, men jädda. Nu är det måste fiska för jädda. Och hela året. Enoch Sarri, han tittade på magen, han såg vad det skulle bli för mage för väder. Han såg det i magen på abborn. Det är inte dåligt. Och Saida, hon kunde man ringa till och fråga vad fan jag glömt mina nycklar. Nu kanske finns kvar Saida, det är dotter till Saida kanske. Jag vet inte. Är det så? Ja, det är ju business. Ja, de håller på med något spökprogram. Så driver ut spöken, vet du. Åh för fan, det är seriöst, vet du. Här går det att tjäna pengar. Spökar i Borgvattnet. Spökar Pintorpa frua. Här fan. Här spökar. Är det så? Ja, men det har man bara fantasi så. Då ska vi se när det kommer generation ungar som ska titta på julkalendern. Det ska vi svara massa troll och spöken och allt bort. Det kan bli... Om de tittar på sånt längre, jag vet inte. Teskedsgumman och... Teskedsgumman har varit liten. Den kommer jag ihåg. Humle och Dumle i skafferiet, det såg jag nu. Det var någon som länkade Humle och Dumle. Göteborgare, vet du. Jag heter Humle. Och jag heter Dumle. Varje morgon träffas vi i vårt skafferi. Det var en slagerfest för fan, det var en bra låt. Det är slagerfestivalen. Att de inte ställde upp i den låten. Har Berta varit med på den tiden? Då har det blivit en slagerfestivallåt. Humla och Dumle. Jänka, vet du. Det var ju bäst jänkarna, den sa jänka, vet du, på 70-tal. Det var redan 60-tal. Dum-dum-dum-dum-dum-dum. Men det var ju finska, vet du. Och det språket kan man ju inte... Det var ju någon jävla engelska fitt, engelsk
engelsk som sprang var barfota också. Var barfota. Nu ska vi se om det inte blir några länder som inte får vara med nu i slagerfestivalen. Då borde vi bojkotta det nu, tycker man. Det finns inga möjligheter, vet du. Nej, sionisterna som styr alltihopa, vet du. Ja, de hinner ju kanske skapa någonting där. En trestadslösning. Jag blandar upp lite där. Nya stater. Lantmätaren får komma dit och mäta lite. Ja, så. Rätten till ägande, det är viktigt, vet du. Det är väl så vatten, grundvatten de är på gång nu. I Sverige med. De måste ägas av någon. Regnet och grundvattnet. Storkonsumenterna som Coca-Cola, vet du, de använder skitmycket vatten. Och förstör vatten också då. Jävla skitdricka de säljer. Men det förstår inte människor. Och de är väl så reklaminspirerat. Titta, det är tallplantering. Det är fint med tallplantering. Det kommer, det andra kommer i alla fall. Men tallen... Det räcker inte med frötallar. Och det borde du göra om man inte... Det borde finnas. Man växer för långsamt, tallarna. Det ska de göra med, för det är kvalitet. Ju långsammare de växer, därför vi har såna här jävla häckar överallt, granhäckar. För de växer långsamt. Här står de ju också, tallskogar. Det är fint att kunna gå i tallskog. Det brukar ju bli lingon och blåbär också. Tack vare tallen. Vin-vin. Blåbärshoppa, vet du. Jag går ut med blåbärshoppa, riktigt. Kan du köpa blåbärshoppa här? Du får 10% hos grosshandlaren. Du kan aldrig få något koncentrerat. Du behöver inte få det i de här... Men det är sylt. Det är inte ens det. Då har du... Då får man något annat i också. Det står E på dem. Det är inte grosshandlarnas fel, utan det... Det är felet kommer från riksdagen. En lagstiftning om att om du säljer blåbärshoppa, då ska det vara minst 50% blåbärshoppa, eller blåbär. Inte 10, 11. Det är minst 50. Så kan du dryga ut med lite äpplemos eller något sånt där. Så byter jag ta bort smak. Maggie Thatcher, hon fixade det med glassen. Brittiska öar, hon var kemist. Så hon, nu behöver man inte ha ens vaniljstav eller grädde eller mjölk i glassen. Det går att köra sådana glass som inte innehåller ens det. När man gör sådana gräddglass. Som heter gräddglass. Eller mjölkglass. Det behövs inte. Chokladpuddingen, vet du, det går att frysa. Då har man glass direkt. Det är skitbra med det, om man ska ha glass. Jag köper chokladpudding och stoppar in den i frysen. Det är fint, det går bra. Sen är det med vatten. De här vattenglassarna. Ja, det är läskeblask, det vill bara frysa in en läskeblaskflaska. Då har man ju glass. Pucko. Ja, gelikola. Danska gelikolorna. Fan, vi skulle gå på Tuborg eller Karlsberg på skolresa. Vi fick ju inga dricka där, inte. Vi var förblaskade när vi kom dit, så ungdomar, svenska ungdomar som går på Tuborg och Karlsberg, jag vet inte vilket det var av dem, men. Och sen titta på lilla havssjön då. Det är sant. Och sen var vi på Tivoli också, cirkus. Vi tänkte oss som små grisar, men då var vi unga, vet du. Niondeklassare, vet du. Jag är inte mycket med dem egentligen. Puberteten. Sexualkunskap vid 8:an och matkunskap. Vad hette det? Matbespir. Vi hade ju hemkunskap, heter det. Hur fan kunde man... Ja, då fick man betyg, vet du. Det var nog Corneliusson och kärring.
För vad man kunde, man fick ju förr ett recept, ja, så var det. Sockerkakor och grejer. Då skulle man blanda. Och bakpulver, hur fan var det? Ja, det var bakpulver kanske. Det kanske inte fanns, så det hade inte funnits i alla tider eller där. Bra gäst. Eller var bakpulvret före gästen? Självgästning. Ja, jag har ju ett tråg hemma som det är. Det är bara att slå i vatten så är det. Så kanske börja baka lite igen. Då får man ju veta vad man får. Kantarellbröd och lingonabröd och blåbärshopp. Jag testade till och med pepparkaksteg, vet du. Ska man upp i limpa, det funkar bra med. Man ska upp pepparkaksbitar från degen och stoppa in i bröd. Det finns ju massor man kan göra som inte någon har gjort innan kanske. Bara man har fantasi. Provar. Det är säkert någon som har gjort det här med. Nu kan vi det. Nu ska vi ta fram spegeln. Hej.